Jag heter Emma Karlsson Lövdal, riksdagsledamot från Jönköpings län, folkpartist. Jag tycker det här var en så häftig inbjudan. Om ni visste hur många inbjudningar vi får som riksdagsledamöter. Men att lärarna tar ett sånt här initiativ och gör något sånt här och att ni vågar ställa upp, det är värt att komma och lyssna på. Tack!